En dag på 00-talet, när hösten närmar sig i Stockholm, dyker jag in i en mataffär på Hornsgatan. Ute är det varmt och soligt. Här inne finns svalka och sakligt lysrörsljus. Vår bästa tid är nu, står det in till berg av morötter, purjolök, blomkål och tomater. En reslig svart man närmar sig. Han har stora vitbågade glasögon i 70-talsstil. Han säger: "Vet du att en av dina förfäder ägde en slavstation i Ghana?" Det hade jag aldrig tänkt på som ett konkret faktum. På 1600-talet finansierade släkten krig, tillverkning av vapen och annat som dagens etik inte skulle godkänna. Det visste jag. Men att äga en slavstation, vetskapen gick inte att undvika längre. Jag fick en mental käftsmäll denna dag. Men det är kanske fel att anlägga 2000-talets moraliska aspekter på forntida tänkande. Och problematiskt att låta bli.